Ja, på ja, upptaktsträff för Superettan 2017 idag. Över 65% av de som röstade här inne i salen tror att Dalkurd vinner Superettan. Vad tänker du kring det? Jag tänker att det är så en fingervisning på att vi gör väldigt många saker väldigt bra. Värvat bra inför säsongen och har haft ett fjolår som debutsäsong i Superettan som var bra. Så att jag väljer att liksom se det ur den änden att fan, för 13 år sedan så fanns inte Dalkurd. Och 13 år senare står vi här och är topptippade framför ett klubb som Helsingborg som så sent som förra året var tippade att vara i toppen av Allsvenskan. Så att vi är en klubb på frammarsch. Ja, hur tror du att ditt lag trivs med den situationen? Jag tror att om det är något lag som ska trivas med en favoritstämpel så är det nog Dalkurd. Vi är en klubb som är mindre än många andra etablerade klubbar i Sverige på många sätt. Men vi har ett internt tryck i klubben som är betydligt större än många. Och det gör ju också att vi spelare, vi ledare, vi är ju förberedda för press på ett helt annat sätt. Så att ett favoritskap på det sättet, det berör oss inte så mycket. Vad har ni själva för målsättning? Vår målsättning är att vara bättre än förra året. Och är vi det så är det mycket som talar för att det blir ett väldigt framgångsrikt år. Vad skulle du säga är skillnaderna med Dalkurd 2017 jämfört med förra året? Jag tror att vår truppsättning, eller hur vi har valt att sätta ihop den här truppen framför allt, är en stor skillnad. Vi kan liksom spela på betydligt fler strängar. Vi kan göra mål på flera olika sätt med de nyförvärven vi har fått in. Och vårt mittfält framförallt är betydligt slagkraftigare till och med förra året, som var bra förra året. Andreas Brännström tillbaka. Ni jobbade samma tidigare i Dalkurd. Hur ser rollfördelningen ut där och hur känns det att han är tillbaka? Ja, Andreas har ett väldigt naturligt sätt att jobba med varandra. Och så har det varit tidigare när vi har jobbat också. Och så har det varit under den här första säsongen när vi har jobbat tillsammans. Jag tror att som det är i många fall med ett delat ledarskap så är det klart att det finns exempel där det har gått fel. Men när man också fått det att fungera så tror jag att man kan nå en ny nivå. En nivå som man kanske inte kan nå annars. Där Djurgården dominerade svensk fotboll på ett sånt sätt. Där vi har haft en landslagsduo i Tommy och Lasse som liksom också är ett sånt exempel. Förhoppningsvis blir jag och Andreas ett tredje exempel då på det. Hur jobbar man med spelarna? Är det helt naturligt för dem också att ni är två så att säga? Eller hur pratar ni med spelarna om det? Liksom? Ja, alltså jobbar man annars i en ledarstab så är man ju sällan en person där heller. Utan man har en rollfördelning där också med en tränare, en huvudtränare, en assisterande och så vidare. Och det är klart att jag och Andreas också har våra styrkor och svagheter liksom, som vi försöker dölja och styrkor som vi försöker framhäva hos varandra. Så det ter sig väldigt naturligt. Ja, vad säger du annars om Dalkurd överlag, resan som ni har gjort och är på väg att göra? Hur är det att vara en del av den personen? Klart, det känns fantastiskt. Det här blir min fjärde säsong i ett Dalkurd som började i de lägre divisionerna men sakta men säkert jobbat sig upp. Och nu hade vi en utmaning förra året, första året på elitnivå. Det var några som ställde sig skeptiska till det och hur det skulle gå. Den ändringen från division 1 till elit. Det klarade vi bra och nu är förhoppningen att vi kan ta ännu ett kliv och fortsätta den här otroligt roliga resan som inte bara engagerar fotbollstittare men också engagerar många ur ett samhällsperspektiv. Vi är ju på många sätt ett tidsdokument också. Jesper Nyholm lämnade för AIK inför den här säsongen och var väldigt duktig förra året. Ser du något liknande utropstecken i ett trupp det här året? Bra fråga. Jag tycker det också har varit en styrka i Dalkurd att vi på samma sätt som vi eller på samma gång som vi har varit en klubb som hela tiden tagit kliv ur ett resultatperspektiv har varit en väldigt duktig klubb att odla fram fotbollsspelare för Allsvenskan, till exempel Broa Nori, Michael Omo, Chidi och mig, Jesper Nyholm, Diego Montiel och så vidare. Listan är lång. Vem som blir i år är svårt att säga, men skulle vilja lyfta ett varningens finger för våran nyförvärv, våran japan Yukita Sugita, som har visat otroligt fina färdigheter på försäsongen. Ja, hur skulle du beskriva honom? Det är en spelartyp som man inte alltid får fram i svensk fotboll faktiskt. Jag brukar säga det att hans andra touch är hans första touch. Det går otroligt snabbt däremellan och en spelare som har väldigt lätt för att bli rättvänd i mellanytorna. Och det tror jag att Superettan-publiken kommer att få se ganska tidigt i år. Hur ska du använda honom rent positionsmässigt? Det är en spelare som kan spela på många olika positioner framför faktiskt. Men det är klart att hans bästa position är någonstans som en offensiv mittfältare, en släpande forward. Tack så mycket. Tack.